Två. Kör! Vi är igång galopp för 4 Gims Cardinal och 5 Sugar Beans. 3 Global Worthy snabbast ut får 6 Mons Sirocco utvändigt om sig. Erik på ledaren 2 Cadier. Längre ner 1 Alva Empress utvändigt om den 9 Ersti Quattro. Strulat har också 8 Kama Step. Och så galopperar även 6 Mons Sirocco. De är bara 5 kvar där framme faktiskt. Diskvalificerad nummer 4, Gims Cardinal, Jonas Edlund. 500 meter, 19,2 leder gör 3 Global Worthy. Följs av 2 Carrier och 1 Alva Empress. Som 4, nummer 7, Hecla Boko. 5 i pärlbandet, 9 Hersti Quattro. 6 Mons Sirocco ansluter efter sin galopp. Diskvalificerad nummer 8, Kama Step, Robert Berg. Går som första i andra spår. Ja, jo då, så blir det för Wäjersten. 1000 meter då, 20,8. Dryga varvet till mål. Olsson i tät, 3 Global Worthy. Har nu åter fått sällskap av 6 Mons Sirocco. I rygg på ledaren fortfarande 2 Carrier, andra par utvändigt för 1 Alva Empress, 3 på innern 7 Hecla Boko. Följs av 5 Sugar Beans och galopperar Mons Sirocco igen, var väl ungefär på samma ställe. Andra par utvändigt blir det nu istället för 9 Hersti Quattro som söker ryggen på 1 Alva Empress. Ute på sista långsidan, Olsson skärper väl tempot lite grann med ledande 3 Global Worthy. 2 Carrier fortfarande med i rygg på ledaren. Först i andra spår, 1 Alva Empress ut i det som då är andra par utvändigt nu, 7 Hecla Boko. Vi är i sista sväng, 3 Global Worthy leder loppet, 2 Carrier med där bakom, 1 Alva Empress kämpar på som första i andra spår. Snart kommer väl en attack också från 7 Hecla Boko. 3 Global Worthy leder. 1 Alva Empress försöker att gå i närkamp. 2 Cadier med där bakom. De kan inte. Det är Olsson. Glider undan. Säker seger för 3 Global Worthy. Ja, de är ju med på Trionssons kväll. Det är kul att det är lite gäng här. Ulf, berätta om en Global Worthy 2, en 4 och en diskad senast. För nu körde, har du mycket förbättrat? Ja, han agerar ju väldigt trögt och sist så hoppade jag en gång i första kurvan ledningen. Så att jag var lite orolig nu genom första kurvan. Det är med att hon bromsade sig lite och där var lite osäkerhet. Men idag sköt hon sig bra och gick undan och kunde få vinna. Så det var roligt. Ja, men lite sparat. Ja, det är en häst som inte har släppt till på alla växlarregn, så det känns som hon springer på 3-6 kanske, så att det finns lite mer kvar än det tror jag nog. Stort grattis och även stallbåt och skötare. Du har ju lite förspänt, vi ses väl mer ikväll hoppas jag. Jag hoppas det.